Det här är vår stad. Staden består av små hus och stora byggnader, parker och till exempel affärer. För att ta sig till dessa platser använder vi olika slags vägar. Gångvägar, cykelvägar och vägar som bilar kör på. Vi är många som ska samsas på dessa trafikerade vägar. Fotgängare, cyklister, mopedister, motorcyklister, swagwayister, bilister och pensionister. Hallå, det heter faktiskt pensionär. Åh, ursäkta frun. Och så ett och annat djur. För att ingen ska råka illa ut har man skapat trafikregler. Skyltar, övergångsställen, ljus och ljud är såna saker som finns där för att påminna oss om just dessa regler. I detta arbetsområdet kommer du att lära dig vad vissa av skyltarna betyder och vad man ska tänka på när man rör sig i trafiken. Nu kör vi! Vänster, höger, vänster, ja!